länge sedan då. Jag skäms, Kalle. Jag skäms. Det var en dålig idé. Ja. Den sämsta jag haft i hela mitt liv. Jävla skit. Helvete, så jävla. Ja, man kan vara så dum. Så korkad. Tro att man kan ha stålar på en korsfäst loser. Jag tar mig fan råna när jag tänker på det. Vilken jävla totalkörd produkt. Man har inte tänkt med utvecklingen. Det är den bistra sanningen. Men jag ska skärpa mig, Kalle. Vi får försöka hitta något annat som går att sälja med på extra nollor på. Kommer jag på något? Så ringer jag. Hej, Kalle. Det är Sven. Är det du, Sven? Varför förföljer du mig, Sven? Varför plågar du mig? Jag kan inte gottgöra det. Hur ska jag kunna göra det? Du har ju inga anhöriga. Vad ska jag göra? Sven! Kan vi inte vara lite hyggliga mot varandra? Något streck och allt sammans. Allt gammalt och bara se framåt. Jag skulle bli mycket glad om vi kunde göra det, Sven. Du måste ju förstå mig också. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte mer! Vad fan är det här? Vad kan man begära av en människa? Man gör så gott man kan. Man kämpar. Och får lite mat på bordet. Och håller lite trevligt.